Som Sveriges statsminister är jag väldigt stolt över vårt lands speciella band till Finland. Många som bor i Sverige har finska rötter och det finns många i Finland som talar svenska. Men vi har inte bara starka historiska och kulturella band. Vi delar också en gemensam framtid. Våra länder är tätt sammanflätade på många olika sätt. Vi har ett nära försvarssamarbete och delar ansvaret för att se till att det är tryggt runt Östersjön. Vi är viktiga handelspartners. Vi samarbetar nära om hur vi på bästa sätt ska kunna dra fördelar av våra enorma skogstillgångar. Det kommer att gynna Norden och det kommer att gynna klimatet. Så även om vi har åstadkommit mycket under de senaste 100 åren så är det i framtiden som vårt grannskap kommer att utmärka sig. Men vi är inte helt överens om allt. Som hockeyfantast hade jag nog räknat med att Sverige skulle vinna VM-finalen i Globen 1995. Men istället var det ni som kunde sjunga Den glider in, anförda av vår Curre Lindström. Det sved då, men i efterhand får jag erkänna att Jarmo Myllys, Sakko Koivu, Ville Peltonen och de andra gjorde en fantastisk turnering och Finland var värdiga mästare. Så jag vill framföra hela den svenska befolkningens varmaste gratulationer på 100-årsdagen. Och jag ser fram emot de kommande 100 åren med fördjupat samarbete och fler hockeyfinaler mellan våra syskonländer. Grattis Finland! Onnea Suomi!